Varmt välkommen! Med den här korta filmen vill vi dela med oss några tips på metoder som vi använder i förskolan. Kanske kan dessa tips vara användbara även för er föräldrar. Tips 1. Ge barnet tid att avsluta sin aktivitet. Om ditt barn är inne i en lek eller håller på med någonting roligt kan det vara svårt för barnet att avsluta när en vuxen plötsligt vill att leken ska ta slut. Ett enkelt tips är att du tillsammans med barnet kommer överens om när leken ska avslutas. Som stöd kan du använda en timer, en äggklocka där tiden räknas ner och signalerar när tiden är ute. Tips 2. Fyll väntetider. Väntetider kan vara utmanande för oss alla. Därför är det viktigt att de eventuella väntetiderna fylls med någonting som är roligt för barnet att göra. Ett tips är att ha en låda eller en korg till hands som innehåller olika saker som barnet tycker är intressant. Det kan exempelvis vara en bok, en leksak, ett enkelt pussel, en ficklampa, gamla nycklar eller varför inte en magnet som barnet kan pyssla med under väntetiden. Tips 3. Sätt upp bilder som stöd. Många upplever att bilder förstärker och förenklar det vi ser med ord. För ditt barn kan det underlätta att ha koll på vad som sker och kommer att ske genom att använda bilder. Foton eller enkla teckningar. Sätt upp bilderna på en dörr, i hallen, på kylskåpet eller i en anteckningsbok där barnet kan se dem, peka på dem och prata om dem. Tips 4. Ge två alternativ när du ställer frågor. När vi ställer frågor till barn med många valmöjligheter gör det ibland att barnen blir förvirrade och tysta för att de inte vet vad de ska svara. Frågor med två svarsalternativ blir däremot både lättare och mindre pressande för barnet att besvara. Exempel på frågorna: vill du ha skjorta eller t-shirt på dig idag? Vill du ha en smörgås eller en banan? Vill du läsa en bok eller vill du bygga? Tips 5. Ta bort ordet inte. Kanske har du märkt vad som händer när du säger till ditt barn att inte skrika. Oftast skriker barnet ändå och kanske ännu högre. Eller när du säger hoppa inte i vattenpölen. Och vad gör barnet då? Hoppar i vattenpölen. Istället för att tala om vad barnet inte ska göra kan vi lika gärna berätta det barnet ska göra. Nästa gång prova de här meningarna. Kan du prata lite tystare? Eller gå runt vattenpölen. Tips 6. Gå igenom kommande dag med ditt barn. Att förbereda sig inför den kommande dagen skapar lugn och trygghet för både barn och vuxna. Ett tips är att gå igenom kommande dag med ditt barn innan sovdags. Berätta det du vet kommer att hända med barnet nästa dag. Exempelvis vem som lämnar och hämtar barnet på förskolan. Vad som kommer att ske på förskolan. Och vad ni ska göra på kvällen. Det här var några tips på metoder som vi använder i förskolan. Jag hoppas att ni har nytta av dem. Lycka till nu!